Ekvall Show presenteras av Leo Vega Sport. Ekvall Show, och nu den hårdast arbetande mannen i branschen, Patrik Ekvall. Tänk att hon blev Sveriges kanske mest folkkära idrottare och hon blev bäst i världen. Nu har hon slutat. Jag tänkte prata lite med Sanna Kalla om hur det livet är som väntar nu. Med bebis i magen och en liten vid sidan om. Hon är här ikväll. Sanna Kalla! Hallå! Ni här! Ni där hemma. Välkomna in i värmen. Vi trodde nästan att hon hade slutat under en period. Kommer ni ihåg det? 8 år gick hon skadad. 8 år gick hon skadad med enorma problem med sitt ben som sen hon kom till rätta med. Och sen var hon tillbaka i OS i Rio de Janeiro. Och det finns så himla mycket att prata om, så jag tycker vi tar in henne med en enda gång. Mina damer och herrar, Sanna Kalla. Sanna! Oh. Välkommen! Tack! Hur är det? Jättebra, tack! Mycket att bära på. Ja, det är lite korvigt. Det är lite julklapp. Ja, det blir det. Du, om du, jag sa här, om du hörde, en av Sveriges mest folkkära idrottare blev du, och är du säkert också på många sätt och vis. Varför blev det så? Varför det blev så? Ja. Gud. Ja, varför det blev idrott kan jag svara på. Ja. Ja. Vi börjar där då. Så tar vi folkkärheten sen. Ja, men jag tror jag har bara alltid gillat att så här röra på mig och vara liksom fysisk så. Ja, sen friidrotten halkar ju lite grann in på ett bananskal, men ja, för att du blev ju först landslagsman, eller kvinna får man väl säga i det här fallet, gymnastik? Ja. En landskamp? Alltså det kanske, ja, det gjorde jag ju, ja, faktiskt. Det är ju, då är man ju landslagstjej. Juniorlandslag, ja, tror jag det var. Vad var det, ja, för gymnastik? Jag var längst och störst och stelast. Och ja, jag passade inte jättebra där, men det var kul ändå. Och det är klart att det är svårt att svara på folk, varför du blev så folkkär, men det finns ju någonting där som du säkert har förstått, med leendet och glädjen och givetvis framgångarna. När märkte du under den här perioden att oj, det här är ju, det är många som älskar mig, så många som tycker att jag är rolig och bra? Du, ja, om man börjar tänka så, då tror jag man är, jag vet inte, någonstans ute på någon kant och vinglar. Men du måste ha känt av det? Alltså nu medan jag har haft skadeproblem och så här, så ja, men det har ju varit lite. Någon gång har det skrivits i media lite, nu är det dags att lägga av och så här, ja, lite. Ja. Men från människor jag träffar, till exempel när jag är och handlar och så här, har jag känt otroligt så här, men kom igen, vi hejar på dig liksom. Ja. Tänk om du klarar det så här, vad häftigt, vi är med dig ända till Rio liksom. Så på så sätt så har jag känt ett väldigt stöd. Det har varit jättehärligt från, ja. Kommer de fram fortfarande? Ja. Och säger, ja, hoppas det blir comeback. Nej. Kanske inte comeback, men nej, det händer ändå. Mm. Det skadehelvetet du hade, det var 8 år ändå, som du gick med problem i ditt ben. Vi kan inte gå in på alla detaljer som det där rör sig om, eftersom då skulle programmet bli väldigt långt. För när man läser om det är det nästan helt sjukt vilka stora problem som du hade. Hur pallade du då ta dig tillbaka? 8 år, det är ganska mycket alltså. Ja, alltså, jag var ju, jag tror att det var, jag var bara sugen på att göra det. Att det var liksom upp. En, ja, men en vilja. Det klarar man sig ganska långt på. Alltså att om man verkligen innerligt, verkligen vill klara någonting, så
kan man stå ut med en del. Så hade jag liksom visionen om att springa ett OS till. Mm. Och det var nästan som att ju mer motgångar det blev, så kändes det nästan, det fick mer ved på brasan. Liksom, att fan, om jag klarar det nu, då blir det ju skitfränt. Och så gick man liksom ett år till och en ny, liksom, ett nytt bakslag. Och så bara, men alltså, klarar jag det nu? Oj, oj, oj. Alltså då, det kommer bli så kul så att det inte är sant. Och det hann bli några sådana om jag klarar det nu, eller hur? Ja, du var där. Ja. Och det var så här, ja. Jag kände ändå, det är ju också en bidragande orsak att jag liksom kände ju så här, att blir benet bra så tror jag ändå att kroppen fortfarande är explosiv och så här. Jag kände, jag hade ju bra fysvärden och så. Hur är det med benet idag då? Mm. Jag åt antiinflammatorisk medicin ända in i ända fram till sista mästerskapet som jag gjorde EM i Belgrad i mars. Slutade jag med det och sen dess har det, ja, inte jätteskönt, men jag kan springa kanske, skulle gissa att jag kanske kan liksom motionera 2 gånger i veckan med löpning alltså. Ja, du trycker inte över några häckar. Ja, jag har provat så sent som bara för 2 veckor sedan. Men okay. Och det gick helt okej. Okay. Ja. Är det sant? Ja. Alltså med mage och allt? På, med lite. Mage? Ja. Jag trodde att jag kunde ta av den. Magen. Nej, men häckarna var små. Nej, det tror jag inte. För att gå in på en liten detalj som det här handlade om och som gjorde att du blev frisk när du talade om antiinflammatoriska, det var att du, i princip så handlade det i slutändan om att du skulle käka lite Alvedon, så slapp du smärtan i benet eftersom du fick smärtor i benet för att benet inte fattade att du inte skulle friskt. Få smärtor. Ja. Ungefär så. Ja, jag fick ju någon så här elfel kan man säga, ja. I kopplingarna mellan hjärnan och ja, smärtsignaler så, som bara slog knut på sig själv. Nu har du slutat. Mm. Du gjorde ju det. Mm. Det minns vi alla i Belgrad efter senaste EM. Mm. Hur var det att ta det beslutet? Mm, det kom smygande på. Jag hade ju OS i Rio som det stora målet. Och jag kände nog lite att efter det att jag hade inte samma drivkraft kvar då. Men ändå kände jag att om jag ger det chansen ett halvår till och ser, för fram till Rio så hade jag inte hunnit förbereda mig egentligen speciellt bra. Men det var precis att jag hade kunnat börja träna häck inför den säsongen. Så då kändes det, men jag kan ge det chansen och se om jag kan springa lite fortare. Det blir roligare då ju fortare man springer. Jag förstår. Men så kände jag ändå så här att nej, det räcker inte bara som drivkraft. Man måste ha något, alltså det måste vara en ganska stark. Man måste vara skadad i 8 år då. Nej, men och sen hade jag fått barn och familj och ja, men jag kände så här, jag har gjort, om jag ska fortsätta med det här, då vill jag verkligen springa fortare än vad jag någonsin har gjort förut. Det är det som är kul. Ja. Och det kände jag att nej, men jag kommer inte klara av det. Och då är det inte värt alla uppoffringar. I slutändan var det ett enkelt beslut. Mm, ja, och det kom smygande här under den här sista halvåret som jag höll på. Så det var ganska enkelt. Och så när jag väl kändes ju konstigt att springa sista tävlingen. Men sen efter den dagen så har det bara känts, åh gud vad skönt det är att inte hålla på. Fast alltså jag älskar det ända in i kaklet. Men nu tycker jag bara, nej vad skönt. Jag kan sitta på en läktare och dricka en kopp kaffe. Liksom och ja. Och du gör så mycket annat också har jag läst mig till idag. Efter det att du slutade att tävla som du inte kunde göra innan. Ja. Ja, vi ska återkomma till det. Du ser lite frågan ut. Vi ska återkomma till det. Vi ska, innan vi pratar vidare med dig så ska vi tävla lite med Frankie Boy. Tjenare, Frank här. Svara på min fråga från det här avsnittet av Ekvall Show. Och du är med i utlottningen av mobiltelefoner och en fotbollsresa till England för 2 personer. Lycka till! Frank Andersson har du koll på, va? Ja. Ja. Vadå, vad gör han? Vad ska han tävla i? Nej, men
Det vet man aldrig med Frank. Han har ju varit med i Let's Dance och allt möjligt. Ja. Han är bra på att dansa. Det är någonting för dig snart. Du måste ha frågat dig om Let's Dance, va? Nej, jag tror inte det. Nej, men det kommer snart. Vi kommer alla att hamna där till slut. Har du varit med? Men sluta. Har du det? Ja, ja. Ja, sorry. Ja, det är liksom... Jag kanske inte... Ja. Vill du att jag ska visa? Ja, vi tar det sen efter programmet, så ska jag visa lite grann. När vi är tillbaka efter reklamen, då ska vi prata lite mer om hur livet kan te sig efter det att en idrottskarriär som har varit lång ser ut helt enkelt. Häng med oss så får ni med Sanna Kalle om en liten stund. Ekvall Show presenteras av Leo Vega Sport. Vi har med oss Ekvall Show, en av Sveriges mest folkkära och älskade idrottspersonligheter. Hon heter Sanna Kaller och sitter här hos oss i soffan och är så himla glada för. Frågan är förstås, nu har vi pratat lite om det som har varit. Vad väntar nu? Hur ser det ut i ett liv efter en idrottskarriär som har inneburit rutiner efter varandra? Ja, alltså första steget här blir ju att få mitt andra barn. Mm. Sen är det... Det känns som att det är det som är det viktigaste för mig nu, familjen. Och de har ju fått vara med liksom och offra rätt så mycket för att jag ska kunna göra den här satsningen. Och, så det känns inte mer än rätt att... Och det är någonting jag längtat efter också och inte... Och kunna vara ledig och ha läsa ordentligt. Jag har aldrig varit ledig på sommaren. Någonsin. Nej. Och ja, men bara ha lediga dagar ihop. Jag har alltid tränat. Det är 2 veckor om året som jag inte har tränat. Så du är ute och plockar bär och grejer? Ja, ja, men skönt. Du bor i ett hus med ett riktigt dalahus, har jag förstått. Det är falurött. Ja, givetvis. Mm. Ja. Och där är du ute och strövar i marken. Ja. Ja, ja, men jag gillar skogen. Pappa Anders var ju, det känner många till, en framgångsrik ishockeyspelare. Mm. Stanley Cup framgångar. Mamma Lisa har du själv beskrivit att hon är lite åt det flummiga hållet. Mm. Men jag utgår från att det fanns massor med andra människor under din karriär som betyder mycket. Ja. Alla tränare som du har haft och alla ledare och sådär. Mm. Ibland kallades ju jag för ett fotbollslag. Asså. För att jag var ovanlig i friidrottssammanhang och att jag bytte tränare så ofta. Vilket, minns du några speciella? Tränare? Ja, så här, som du hade när du var jätteliten. Nej, men alltså, jag är så otroligt glad att jag har bytt ofta. Att jag har vågat göra de förändringarna. Ja. Jag tror att det har betytt jättemycket. Och att jag har haft en amerikansk tränare när jag var där och pluggade på college. Mm. Och sen har jag haft... Ja, men de svenska tränare jag haft också är så himla glad. Jag har liksom haft tur och i många fall är det ju bara att man stöter på rätt person. Ja. Och så har jag råkat stöta på de som kan häck och sprint bäst av alla i hela Sverige. Ja. Och bäst av alla i kanske hela Europa. Jag ringde ju innan för det här programmet så gör man research. Jag ringde ju till Lisbeth. Minns du Lisbeth Bettan? Jag kallar den inte Bettan, men du minns Lisbeth. Polgård? Ja. Minns du henne? Det är klart jag gör. Ja. Har du ringt henne? Ja, men jag ringde och pratade lite med henne. Nej. Jo, det är sant. Ja. Vet du vad hon sa då? Ja, hon var min första tränare. Jag vet. Mm. Hon var grym, eller hur? Mm. Vad gör hon idag, vet du? Revisor, va? Nej, men idag. Just idag? Ja, hon är här nämligen. Nej! Jo då. Lisbeth, välkommen fram. Du är här någonstans i publiken. Åh, oh, vad kul! Hej, välkommen. Hej! Kul! Eller hur? Ja. Så kan det gå. Ja. Ja, vi har ju inte pratat att det var fake allting. Ja, precis. Det stämmer inte alls. Nej, är du revisor? Nej, det är jag inte heller. Du jobbar med ekonomi. Jag är redovisningskonsult. Ja. Det är väldigt många som blandar ihop det. Ja, jag förstår det. Berätta nu lite om hur Sanna var och varför hon blev den som hon är. Ja. Envis, skulle man kunna säga.
på ett positivt sätt också. Liksom väldigt positivt. Ja, men, så här, ja, men det är klart det går. Hur skulle hon annars ha klarat de här 8 skadeåren? Nej, liksom? Det fattar jag ingen, tror jag. Egentligen. Du var hennes tränare under vilken period? Hur gammal var Sanna? Från 15-16. Från det att Sanna började med friidrott på riktigt, kan man säga. Du hade hållit på lite grann tidigare också. Ja, jag provade nog friidrott när jag var 8 i så här ett halvår och sen slutade jag. Ja. Mm. Så du började på friidrott på riktigt när du var 15, tills du började gymnasiet. Mm. Fanns så var jag det då, en av gick mina det, tränare. Mm. Gick det då att se att men det här är någonting special liksom? Ja, eller inte. Alltså, nej, men alltså, både Sanna och Jenny var ju jätteduktiga liksom, från början. Det märktes ju att de hade talang. Mm. Verkligen. Duktiga på att, jag menar, att träna, att fokusera och däremellan slappna av också. Och var väldigt ofokuserade. Jenny, tvillingsyrran Jenny, var bättre än dig i början, var det så? Ja. Mm, hon fick... ja, men hon var snabbare ganska länge i sprint, var hon. Och hade liksom framgångar först av oss. Men det förändrades snabbt? Nej, inte så snabbt. Nej, men det förändrades. Eller ja. Har det varit jobbigt på något vis att Jenny har stått i skuggan av dig här de, som det blev de senare åren? Det är ändå din tvillingsyra. Mm. Ja, alltså det är klart att det är inte helt enkelt att vara tvillingsystrar och tävla mot varandra i samma gren. Nej. Det är klart att det är. Och vi har ju, ja, men när vi höll på med gymnastik så var jag lite vassare. Sen började vi med friidrott och var hon lite vassare. Sen blev jag lite bättre på häck när vi båda började satsa på häck. Så det har ju pendlat lite så där, men det är klart att det är ju för relationens skull så tror jag det hade, alltså vi har ju både, vi har haft sån otrolig nytta av varandra. Ingen av oss skulle ju ha sprungit så fort om vi inte hade varandra. Och sen, men jag tror också att det är ju, det är lite hemskt att man ska tävla mot varandra jämt. Men jag tycker vi har klarat oss ganska helskinnade ur det. Tävlar ni mot varandra än idag på andra saker? Nej, inte så här medvetet, men säkert på något omedvetet plan att vi... ja, det ska man ju låta någon psykolog grotta i. Ja, det ska vi göra. Vad kände du, Lisbeth, när du efterhand såg framgångarna både för Jenny, men nu har vi ju Sandra här. Vad kände du då? Ja, men jätteroligt. Mm. Och det har varit jätteroligt att få vara med på en del av resan. Och dels i början, men vi har ju sprungit på varann liksom, under tiden också. Lisbeth är ju starter också. Ja, just det. Ja. Mm. En av Sveriges vassaste startrar. Har du pistolen med dig? Nej, inte idag. Har du kunnat testa annars? Ja, jag förstår. Det här folkkära som jag pratade om tidigare, om Sanna, jag förstår att det är lite svårare för dig att prata om dig själv som folkkär. Men förstod du varför det blev så? Ja, men jag tror att det är för att hon är så liksom, öppen och självklar. Och hon är som hon är. Mm. Inte tillgjord på något sätt heller. Och jag tror att det går hem. Friidrott kräver ju på din nivå, som du var inne på, träning i stort sett varenda dag. Du har rört dig väldigt mycket och varit igång. Idag pratar vi om ungdomar som kanske sitter väldigt mycket stilla. Många vill dra ner på gymnastiken i skolan och sådär. Majken, din dotter är 4 år som snart ska börja skolan. Vad tycker du om rörelsen som vi måste ha, tycker jag då, inom skolväsendet och framöver? Ja, men alltså både som, det är någonting, jag kan börja i den änden att jag liksom för första gången i mitt liv är ju motionär. Ja. Ja, och ska göra annat på dagarna än att träna. Och så ska man då ha träningen som en liten hobby vid sidan om, eller
passa in det så där när. Och jag har ju, eftersom jag har tränat så mycket, så har jag aldrig känt avsaknaden av träning, hur man mår då. Mm. Men nu har jag ju upplevt det vid några sådär, om det, ja men det kanske i somras gick 2 veckor utan att jag tränade. Och då kände jag bara, men gud vad jag kände mig trött och seg och nästan på gränsen till deppig och liksom, det är något. Mm. Och så kom jag iväg och träna och så bara, ja men vänta, det är ju så här man ska må. Mm. Undrar om det beror på träningen. Mm. Träna lite mer så bara, ja, det är nog det. Och det, jag har ju aldrig upplevt det där riktiga, alltså hur skönt det är att göra det. För att jag har bara alltid gjort det. Det har varit någon slags normalläge. Och lika så för barn. Alltså, ja, jag Låt dem få röra på sig. Ja, men herregud. Och det är, ja, barn och vuxna och allihopa. Men det är ju skitsvårt när man är ett heltidsjobb. Och sen ska man, ja, med allting skjutsa barn till aktiviteter kanske och hinna med något annat fritidsintresse kanske. Nej, det är ju knepigt hitta liksom. Men och det är ditt nya liv. Mm. Så enkelt är det. Ja, och jag det tror är spännande att utforska hur det här kommer gå. Jag känns som att du har varit med om värre saker i en av de här åren, inte minst de här 8 åren med stora skadeproblem. Ja. Jag tror du kommer fixa det också. Mm. Precis som du har fixat det mesta. Lisbeth, superkul att du vill komma hit och prata lite om Sanna och hennes första tid som med professionell tränare. Grymt att höra. Lycka till som starter framöver då också. Få iväg dem snabbt. Sanna, det var en stor glädje att få ha dig här och få prata med oss i Ekvar Show med vår fina publik här på Players. Tack. Ja. Ja. Och vi önskar dig också stor lycka till framöver. Du kommenterar ju friidrott också i den här kanalen. Ja. Det är svårt, ja. Men det går. Det kommer superkul, det är svårt. Tack så jättemycket för att du ville komma. Sanna Kalle. Tack. Vi är tillbaka med Ekvar Show om en vecka. Och då hoppas jag att ni hänger med oss. För då har vi också fortsatt superhäftiga gäster. Ekvall Show presenteras av Leo Vegas Sport.